Varmt välkomna tillbaka. Välkomna tillbaka. Senaste tiden har jag varit tvungen att spendera väldigt mycket tid på min restaurang, restaurang Ted, där vi står och filmar idag. Och ja, tiden har tyvärr inte riktigt räckt till för att göra de här videorna, men jag har saknat det. Och tänkte att jag skulle komma tillbaka med en video med ett väldigt enkelt recept. Eller egentligen faktiskt en väldigt enkel rätt som ni kan applicera på så många olika rätter hemma under er vardag. Hummus. Det är egentligen en kikärtsröra eller kräm som är väldigt förekommande i Mellanöstern. Jag tror ni flesta vet vad det är, men här i Sverige så tycker jag att de flesta jag äter kanske inte är så jätteroliga. Och jag tycker det är konstigt för att det går att göra så jäkla enkelt, gott och faktiskt fräscht. Kikärtor, sesampasta, citronjuice, olivolja, kallt vatten. Mixa det. Under 15 minuter så har ni en superbra hummus. Hur enkelt som helst. Och nu ska vi se hur man gör det på mitt sätt. Häng med. Först och främst så behöver vi med att färskpressa lite citronjuice som vi ska ha i våran hummus. Så jag har 3 citroner här. Älskar doften av nyskuren citron. Jag har en sån här old school pressa det här. Och det här är typ en av nycklarna enligt mig. Detta och det kalla vattnet som man mixar i hummusen. Dels det kalla vattnet som vi kommer i sen för att göra den fluffig. Men det här för att bryta det där liksom så kan bli lite stramt och torrt med en hummus. Mycket, mycket, mycket citron. Kom inte ta över. Kommer bara göra att den blir sådär lätt och fräsch som vi vill ha den. När det kommer till själva kikärtorna. Alltså enligt tradition så ska man inte använda på burk eller på pack som jag har här nu. Jag tycker att det här är en jäkligt enkel genväg. Det kommer spara extremt mycket tid. Och gör man den rätt proportionerligt med allting så blir det ingen större skillnad. För att vara helt ärlig. Men vill ni göra det på liksom färska kikärtor eller hårda kikärtor hemma, blötlägg kvällen innan och fixa det dagen efter, då blir det bäst. Och glöm inte att hälla ut själva vattnet från kikärtorna. 3 steg egentligen. Vi börjar med att gå i med hummusen eller kikärtorna. Där har vi den. Nu kör jag det i en blender, men vanligtvis hemma så brukar jag köra det i en matberedare. Tycker jag blir bäst. Vi bara köra. Så jag kommer börja på dräkten nu med att bara montera ner tahinin och kallt vatten. När man ser att den har blivit homogen och gått ihop går vi ner med lite olivolja och lite citronjuice. Och som sagt, mycket citronjuice enligt mig egentligen. Så kan man ju bara gå i med mer allt eftersom. Smaka upp efteråt. Sådär. Och den ser kanske på gränsen till för lös nu. Men den kommer ju sätta sig denna. Den är sådär len och fluffig som man vill ha en hummus. Silkeslen. Hummusen är färdig och står och vilar där i kylen så länge så får den sätta sig lite. Nu tänker jag att vi gör något så här superenkelt och snabbt recept. Så man kan slänga ihop det här hemma. Det här brukar vi alltid laga i familjen. Låter svintråkigt men man kör liksom lite hummus i botten. Steker på lite nötfärs. Och även pinjenötter ger en väldigt god aromatisk smak. Så i med lite olja. Olivolja i pannan. Gå in med lite pinjenötter. Går alltid väldigt snabbt när man bränner på frön och nötter. Så ha stenkoll på pannan. Då var nötterna färdiga här. Och en sån här perfekt aromatisk smak. Då var det dags för ett kort reklamavbrott. Denna videon är i samarbete med HelloFresh. Och för er som inte har testat det så är HelloFresh egentligen matboxar som man kan beställa på veckobasis hem. 18 recept varje vecka, inspirerade från alla hörn runt om i världen. Det som är så smidigt med HelloFresh också är att de väljer liksom att skriva ut i färgkoder varje rätt du kan beställa hem för veckan.
Med hjälp av ett kort så kommer du se exakt hur du ska göra steg för steg. Och något som också är väldigt bra med HelloFresh är att de minimerar alltid matsvinnet och ser till att du får känna dig som en expert där hemma. De portionerar ut exakt mängden råvaror du ska ha för rätten i fråga. Superenkelt, oavsett om det är för dig, mannen hemma som kanske inte kan laga mat, eller kidsen. Alla kan laga mat med detta. Och råvarorna, ingredienserna och recepten i sig är verkligen så genomtänkta och sjukt fräscha. Är det så att ni använder tjänsten och bara vill pausa någon anledning en vecka för att ni ska resa bort, då går det enkelt att göra detta via appen. Är det så att ni ska byta adress till för att ni kanske har ett landställe ni ska ut till, då går det även att göra detta också. Och är det så att ni aldrig har testat HelloFresh tidigare, då har jag ett erbjudande till er. Spara upp till 965 kronor på dina fyra första boxar med koden Filip965. Testa detta. Länken hittar ni via beskrivningen nedan. Nu hoppar vi tillbaka till videon. Tack och hej. I med lite olivolja. Jag kör bara helt vanlig nötfärs. Och ett tips. När man steker kött. Man vill ju gärna ha liksom yta på köttet. För yta, som jag sagt tusen gånger om, det ger smak. Men det kyler också ner pannan. Så får man addera saker i en stekpanna, så kyls den ner. Så ta lite i taget. Gå inte i med allt på en gång. Så adderar vi lite pö om pö. Och i och med att det är nöt och inte någon fläsk i, så är det också lite mer magert. Då tycker jag man kan gå ner med lite smör. Så håller det sig bra, plus att det är en bra och god smak. Gällande kryddning nu i färsen så brukar jag köra någon typ av Anko Spice Rub eller Seven Spices. Det är ju liksom 7 stycken olika ganska orientaliska kryddor. Spiskummin, paprikapulver, man kan köra lite gurkmeja ifall man vill det, senapspulver. Fantasin är liksom obegränsad, men lite sånt där. Jag skriver i beskrivningen vad för typ av kryddor jag har i min blandning, så kan ni enkelt göra det hemma själva. Tycker det passar väldigt gott till just den här typen av rätt när det är lite sådär Mellanöstern, hummus och andra goda grejer. Kan det steka med där så kommer smaken ut extra mycket. Och lite salt där också såklart. Nu börjar det färdigt här och det luktar ljuvligt här inne. Bäst blir alltid färsen tycker jag, oavsett om man har en bolognese, chili con carne, något sånt här, vad som helst hemma. Så tycker jag färsen får bäst smak och textur när den liksom börjar poppa nästan lite i pannan, som popcorn. Då börjar det krispa till sig. Supergott. Och där vill vi ha det i ytan. Krispigt och gott. Då är allting egentligen klart. Jag tänker bara att vi slänger upp en jätteenkel och god hacksallad som är sådär typiskt i Mellanöstern. Lite gurka, lite mixade tomater hittar i köket här, och så hade vi lite färdiga mandolinade lökar också. Hacka ner det också. Lite svartpeppar i. Lite salt. Olivolja. Ganska generöst, det här är ju själva dressingen egentligen. Och så kan man ju ta i lite skvätt av citronjuicen. Bara sådär. Jätteenkelt, jättefräscht, jättegott. Och då är det dags att lägga upp. Har vi hummusen här. Tänker jag att vi bygger den i botten av tallriken. Ganska generöst. Det här är ändå som en egen rätt. Och jag tänker att vi ska servera lite bröd till detta också, så man kan gott liksom doppa i den här tallriken. Vi kan alltid ta skeden i botten så här. Man ser ju liksom när jag drar ut den att den är så fluffig, len och exakt så jag vill ha en hummus. Har vi färsen här, precis i mitten. Pin i nötterna. Ska vi även ha lite hackad bladpersilja på toppen. Lite sådär i strimlar bara.
har bara den här enkla och fräscha hacksallen här bredvid. Nu blir jag hungrig. Och en grej som är rätt nice att på också ifall man har det hemma eller bara vill handla. Sumak. Torkat bär som man har malt ner till en krydda. Ge en schysst sötsylig smak som är extremt god på just en sån här sallad. Och så kör vi lite gott bröd. Tortilla funkar väl bra hemma. Jag vet inte exakt vad det är för bröd jag har köpt nu. Det är ett färdigt bröd i alla fall, men det är bara så här gott. Och doppa i lite hummus kan jag tänka mig. Något sånt där. Har man en god middag. Mellanöstern style. Dags att testa. Jag gillar bara att ta en liten brödbit så här. Grisa ner lite. Få upp lite av hummusen. Lite av köttet. Lite pinjenötter. Och så får vi någon tomat och gurkbit här och lök. Jag är så hungrig. Det är gott. Superenkelt. Bara så här goffig comfort food som man bara kan trycka upp på familjebordet. Bygg en stor tallrik om ni vill det. Ha hummus i hela botten. Dra färsen direkt på. Ha en sallad bredvid. Lägg bara fram brödet och äter så här. Svårare än så här blir det inte. Och vill ni testa och laga min hummus hemma, tagga gärna mig på Instagram, det heter jag Flip Cohen. Like den här videon ifall ni tycker om den. Och vill ni att jag lagar mer såna här typer av recept som faktiskt är lite mer familjerecept, skriv gärna det i kommentarsfältet så kör vi på det. Tack för idag. Tack och hej. Bye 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 bye.